Han bor på Lyckorna i Ljungskile och har sommarstuga i Bullaren. Men han turnerar världen runt. Idag har han åkt till Finland och nyligen kom han hem från Japan. Jag har varit där faktiskt 4 gånger redan. Och det är en underbar publik som visar stor respekt för musiken och musikerna. Är det stillsamt så lyssnar de helt andäktigt så här. Och är det mycket energi i musiken så visar de det också rent fysiskt och applåder. Du har ju turnerat ganska mycket i många olika länder. Tas din musik emot på olika sätt på olika ställen? Svårt att säga, men i Japan är det väldigt påtagligt en sån där otroligt varm och respektfullt mottagande. Och jag får mycket brev och jag får foton från konserten folk skickar och presenter får man efter konserten. Alltså, en liten flygel med en klocka i. Och, ja, det är väldigt positivt. Alltså. Kina? Ja, det var jag spelade ett par konserter och det var ju också väldigt spännande naturligtvis. Men då var det stora arenor och mycket folk sådär. Så det blir lite annorlunda än när man spelar på ett litet intimt ställe. Indien? Nej, där var jag bara för mitt andliga sökande på 80-talet. Men jag har aldrig varit och spelat där. Men det är många musiker som har varit där och spelat. Och Sydafrika försökte du spela i? Ja, det blev ju bara 2 av 9 konserter. Hur var de konserterna då? Jo, det var bra. Det var bra. Det var jättebra. Sen, men det, alltså, det var ju väldigt tråkigt hela den där tillställningen i Sydafrika. Det var ju synd. Jag fick ju betalt också efteråt och det ska de ha all heder av och sådär. Men det var ju tråkigt att det gick som. Och i höst handlar det om New York. Ja, det är ganska häftigt. Jag har fått en inbjudan från Rochester som ligger utanför New York. Eastman School of Music, att komma dit och ha en klinik och spela en konsert med skolans storband. Alla som går där nästan och lärarna, de kan ju mycket, mycket mer om storband än vad jag kan. Så jag vet inte riktigt vad jag ska prata om. Jag tror jag kommer att göra lite meditation och avspänning och prata lite mer filosofiskt om musiken. Och så där. De tankebanorna som jag själv har och som har fötts i här i den trakten man lever och bor i. Det tror jag det är det de vill höra. Men det är kul att New York då, som är liksom jazzens kärna där så mycket storbandsmusik kommer från, att man får inbjudan dit. Kommer inspirationen ifrån havet här i Ljungskile ute på Lyckorna eller från huset mitt ute i skogen i Bullaren? Det är nog säkert bägge delar, men faktum är att det mesta av den musik jag har skrivit de senaste åren har jag skrivit i Bullaren. Och antagligen är det för att när man kommer upp dit så känner man inga krav. Och det ligger ju rätt ute i skogen så det är helt tyst. Det finns ingen trafik där utan det är bara göken och annan fågelsång och sådär. Och så går man och plockar svamp och så sitter man och spelar lite. Då föds musiken. Att du får inbjudningar från hela världen, betyder det att det finns något speciellt kring nordisk musik? Alltså att din musik är speciell? Antagligen. Det är klart att den har väl kanske ett nordisk klang i alla fall. Jag har aldrig tänkt på det så själv. Jag har ju bara skrivit de melodierna och gjort det jag hör i mitt huvud. Men det är helt klart att man påverkas av den miljö man lever i. Du skulle försöka definiera den nordiska klangen i ord. Vad skulle du säga då? Ja, det är ganska lyriskt, poetisk musik så där, och ganska melodiskt. Väldigt melodiskt, alltså sångbart. Det är inte så mycket snabba tempo och full fart och energi på det sättet, utan det är lite mer eftertänksamt.